Vladimir Putin lovade för 8 år sedan att han skulle nöja sig med Krimhalvön. Men nu har han brutit mot löftet när han förklarat ytterligare 4 ukrainska regioner som ryska. Detta är ett tal som har fått stor uppmärksamhet och som har fördömts av stora delar av västvärlden. Med mig i studion har jag Aftonbladets reporter Joakim Kerpner som ska hjälpa oss att reda ut bland Putins lögner och budskap. Joakim, om vi börjar med Putin och hans sanningsenlighet, hur noga skulle du säga att han är med att prata sanning om kriget i Ukraina? Ja, man brukar ju säga att krigets första offer är sanningen, och det stämmer ju här, och det är verkligen så att Putin har tagit det här ett steg längre, för att i princip allt han säger är ju lögn. Han har liksom skapat en drömvärld där det är västvärlden och USA som har startat det här kriget och Ryssland som försvarar sig, och utifrån det bygger han sin argumentation. Vi ska blicka tillbaka lite i tiden till 2014 då världen förfasades över hur Ryssland annekterade Krim i en operation som var inlindad i hemlighetsmakeri och lögner. Många varnade då för att Ryssland inte skulle nöja sig utan angripa fler delar av Ukraina. Men Putin, han lovade att så skulle det inte bli. Så här sa han då. Jag обращаюсь к народу Украины. Искренне хочу, чтобы вы нас поняли. Мы ни в коем случае не хотим нанести вам вред, оскорбить ваши национальные чувства. Мы всегда уважали территориальную целостность украинской державы. Хочу, чтобы вы меня услышали, дорогие друзья. Не верьте тем, кто пугает вас Россией, кричит о том, что за Крымом последуют другие регионы. Мы не хотим раздела Украины. Нам этого не нужно. Ja, det här var ju väldigt tydliga besked från Putin 2014, eller vad säger du? Ja, det går väl inte att bli tydligare än så. Men det enda man undrar är om man redan då tänkt att vi ska fortsätta att ta fler delar, eller om det bara blev så att säga. Det vet man ju inte riktigt. Nej. Och i kontrast till det här talet då, så kan vi lyssna på hur det lät nu i år, alltså 2022, i samband med att han skrev på annekteringen för de här ytterligare 4 ukrainska regionerna. Сегодня мы подписываем договор о принятии в состав России Донецкой народной республики, Луганской народной республики, Запорожской области и Херсонской области. Ja, Joakim, när man ser de här talen så tätt in på varandra så blir det väldigt uppenbart att han ljuger helt öppet. Vad säger du? Ja, det är ju verkligen väldigt tydligt, och jag vet, jag har ju pratat med ryssar som säger att man kan aldrig lita på Putin. Det är så att säga hans signum att han ljuger. Det är hans sätt att leda landet, och det har man ju sett gång efter gång. När till exempel när Dubrovka-teatern, det var ju terrorister från Kaukasus som tog gisslan, och när Kursk, ubåten sjönk 2000, och vid det här terrorattentatet mot skolan i Beslan, jag tror det var 2003 eller 2004. I alla de här sammanhangen så har man ju helt struntat i de ryssar som har varit gisslan eller suttit på botten med den här ubåten. Och helt enkelt agerat på ett väldigt konstigt sätt så att de här personerna har dött. Och ändå liksom utåt heter det att ja, men vi skyddar vårt folk och vi gör allt för att hjälpa dem. Men det är verkligen ett sätt att styra landet med lögner, och i själva verket så agerar man på ett helt annat sätt. Men inser han själv att han ljuger, eller bryr han sig bara inte? Alltså, han är ju uppvuxen inom KGB, alltså säkerhetspolisen som idag heter FSB. Och på den tiden, under Sovjettiden, så hade man ju också ett språkbruk där väst var den stora satan ungefär. Och det här har han ju tagit med sig, att på den tiden så använde man det här språkbruket för att försöka övertyga folk om att vi har rätt, vi i den kommunistiska Sovjet gör rätt, så att säga. Men han fortsätter att använda det här, vad säger, inverterade språkbruket som... det kan ju vara så att han liksom övertygar sig själv om att ja, men det är verkligen så här. Men jag tror väl att innerst inne så vet han hur det ligger till. Men det är bara liksom ett sätt att styra landet. Mm.
Och vad är det han vill uppnå med det här sättet att styra landet? Han vill ju uppnå behålla sin makt, behålla sina slott, sina privilegier, inte bara sina egna utan även oligarkernas och de höga politikerna som är runt om honom. Han vet ju vad som hände med Muammar Gaddafi när Libyen, när hans styre föll. Så att han är ju rädd helt enkelt. Han använder lögnen för att kunna fortsätta styra landet. Mm. Vad vet vi om stödet för Putin i Ryssland? Är det fortsatt lika starkt som han vill ge sken av att det är? Det är väldigt svårt att säga, men jag skulle tro att det har minskat, speciellt nu sedan han inledde den här mobiliseringen. Som tidigare har det ju varit yrkesmilitärer som har slagits i Ukraina, och det har inte kommit så nära in på folk. Nu när det är en pappa eller en son eller en bror som inkallas och där många kommer att dö, då blir det en helt annan situation. Och vi ser ju också att hundratusentals ryssar har flytt från landet de senaste veckorna, och det är ju ett talande bevis för att man inte litar på Putin. Mm. Och under det här kriget så har ju Ryssland upprepade gånger kommit med halvsanningar om vad som faktiskt hänt på slagfältet. Och när Ukraina lyckades sänka ryska flottans flaggskepp robotkryssaren Moskva, så hette det till en början att det var en olycka som hade sänkt skeppet, eller att det till och med var en storm. Så hur mycket kan vi egentligen lita på det som sägs i kriget? Och då tänker jag från båda delarna, både från Ryssland och Ukrainas sida. Nej, man kan nog inte lita helt och hållet på varken Ryssland eller Ukraina, men jag skulle säga att man kan lita allra minst på Ryssland. Man måste ta allt som kommer från den sidan med en väldigt stor nypa salt. Mm. Tack så mycket Joakim Kerpner för att du var med oss här idag. Och senaste nytt om kriget i Ukraina och om Putin, det kan ni förstås läsa på vår sajt aftonbladet.se. Tack så länge.